på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Väldigt nära. Väldigt nära. Väldigt nära. En gång till. Okej, Harry. Jag tror att du har gjort tillräckligt. Diffindo. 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 Diffindo.
fastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Du flyger automatiskt nära kvicken. Om du har tillräckligt med bönor kan du köpa Quidditch-uppgraderingar av Fred och George. Så ja, Harry. Du har det nästan. Quidditch-skydd. Se till att du inte tar så mycket skada av dunkarna. Se upp för slagmannen! En Nimbus 2001 ger dig välbehövlig fart. Ta initiativet! Så ja, Harry. Tackla till den ordentligt så att du kan fånga kvicken. Du kan inte fånga kvicken om den andra sökaren är för nära dig. Så ja, Harry. Häng på kvicken. Du har den nästan. Försök inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis där trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Harry, du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Ektoplasma gör att du förlorar livskraft här. Ju längre kontakt du har med ektoplasman, desto mer livskraft förlorar du.
för trolldryckskonst. Bäst att hålla utkik efter Snape. Idag har du äran att få duellera mot det stolta elevhemmet Slytherin, Harry. Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 1 poäng till Gryffindor! Rond 2. Kör! Vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla övningar i fin form. 15 poäng till Gryffindor. Diffindo. Diffindo, riktigt sämtbra. Diffindo, Flippendo. Diffindo. Urklumpsvampar kan släppa ut ett moln av giftig gas, Harry. Undvik dem, eller använd Diffindo för att skära av deras fot. När du har skilt en urklump från foten kan du plocka upp och kasta den. Diffindo. Riktigt sämtbra. Diffindo. Flippendo. Flippendo. Taggiga stickplantor skjuter ut sina taggar om du kommer för nära. Undvik dem eller använd Diffindo för att skära av deras stammar. Diffindo kan användas för att skära av andra saker också. Diffindo. Pröva den på det där spindelnätet. Diffindo.
tentakula. Låt den inte komma nära dig. Den har ett Diffindo. Bett. Du kan använda Diffindo både till att lamslå den och till Diffindo. Att skära av armarna. Diffindo. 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 Flippendo. Flippendo. Riktigt sämtbra. Flippendo. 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 Diffindo. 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 Riktigt sämtbra. Diffindo. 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 Riktigt sämtbra. Riktigt sämtbra. Riktigt sämtbra. Thank you.
Mr. Potter. Vad har hänt här? Jag vet inte, jag hittar honom så här. Följ med mig, Potter. Professor, jag lovar att jag inte... Det här ligger inte längre i mina händer, Potter. Genom den här dörren, Potter. Det här måste vara professor Dumbledore. God kväll, Harry. Professor, er fågel. Jag kunde inte göra något. Den bara började brinna. Fox, en fågel Phoenix, Harry. Phoenixar börjar brinna när det är dags för dem att dö och sen återföds de. Fascinerande varelser, fågel Phoenixar. De kan bära otroligt tunga laster. Deras tårar har läkande egenskaper och de är mycket trogna husdjur. Professor, jag vill bara att ni ska veta att det inte var jag. Det var inte jag som, jag menar, jag ligger inte bakom överfallen. Det vet jag att du inte gör. Men jag vill ändå prata med dig. Jag måste fråga dig, Harry, om det är någonting du vill tala om för mig. Förmågan att prata om ormar var just vad Salazar Slytherin var berömd för. Vad som helst? Nej, ingenting, professor. Ja, om du är säker så. Godnatt, Harry. Godnatt, professor. Du måste gå till missnöjda Myrtles toalett. Hermione väntar där på dig. Följ med mig, Harry. Diffindo! Diffindo! Riktusempra. Flipendo. Flipendo. Diffindo. Riktusempra. Flipendo. Flipendo. Riktusempra. Riktusempra. Diffindo. Riktusempra. Flipendo. Riktusempra. Skull. Riktusempra. Skull. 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 Diffindo. Diffindo.
Diffindo. Alla humora. Aha, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att komma in i Slytherins sällskapsrum. Diffindo. Diffindo! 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 Något som inte stämmer. Professor Snape! Vad är du här nere? Hörru, kom tillbaka! Det är något som inte stämmer. Professor Snape! Thank you.
på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Round 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Diffindo. Rond 2, kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Diffindo. Rond 3, kör! Härligt, grabben! Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Diffindo. Diffindo. Är du intresserad av ett byte? Är du intresserad av ett byte? Förtrollades av minnena som Tom Dolder visade honom. Kom nu! Jag måste ta dig härifrån! Kom nu! Innan! Det är ingen fara! Kom ut! Så ja. God kväll, Rubius. Vad gör du här nere, Tom? Det är över. Jag tror inte att du menade att döda någon, men monster är inga bra husdjur. Den har aldrig dödat någon. Kom nu! Det minsta Hogwarts kan göra är att se till att saken som dödade flickan blir slaktad. Det var inte han! Han skulle aldrig... Det är inte han! Gå åt sidan! Nej!
Diffindo. Diffindo. Sempra. Diffindo. Riktigt sempra. Spongify. Diffindo. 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 Bit honom, mina barn. Diffindo. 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 Riktigt sempra. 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 Diffindo. Riktigt sempra. Diffindo. Diffindo. Riktigt sempra. Spongify. Diffindo. Diffindo. Riktigt sempra. Riktigt sempra. Diffindo. Diffindo.